Felix favoritspel. Bigfoot. Bigfoot. Jag kommer inte säga ett enda ord. Känn på peppen till players. Det är så jävla kul. Sluta vara tyst. Jag säger inget. Nej, det är det jag menar. Det är så dåligt spel. Nej, men varför det? Jag tycker det är kul. Det är ändå bra. Nu kör vi. Vem är jag? Röd. Nej. Jo. Jo. Lyssna ljudeffekterna. Fan, det här spelet, alltså, det är så dåligt. Det här suger. Tänk dig att jag har det här original hemma. Åh, kaoset. Yes, mållinjen! Oh! Är du sur? Kolla. Alltså, det här spelet. Just det, hur växlade man? Det skiter jag i. Det var inte värt det sist. Gearbox damaged! Hur gör du? Oj. Jag tryck helt fel knappar. Okej, du har nitro boost på A. Ja, det har man. Jag vet inte hur ofta man kan den. Ja, men det har man. Det står en ko där. Jag tror man kan göra något med kon. Jag fick game over. Vad hände? Kanske kostar pengar att spåna igen. Vad hände? Du vann. Broke. Game over! I win Bigfoot! Good game!